God kväll. Anställda vid landstinget i Kristianstad har fått sina privata villor och fritidshus ombyggda på skattebetalarnas bekostnad. Detta hävdas i en polisutredning som just nu pågår mot en byggmästare i Kristianstad. Det var i ett anonymt brev till åklagarmyndigheten i Kristianstad som anklagelserna mot byggmästaren och tjänstemännen på landstinget framfördes. Och när polisen gick igenom byggmästarens bokföring, ja då stärktes misstankarna. Och han har nu också i förhör uppgett att han utfört jobb på villor och sommarhus åt landstingsanställda. Byggmästaren bakade in kostnaderna för det i de entreprenader han hade för om- och tillbyggnader på sjukhusen i Kristianstad, Hässleholm och Simrishamn. På landstinget i Kristianstad känner man till anklagelserna mot personalen och man gjorde också en intern utredning, men man polisanmälde inte. Nej, vi gjorde den här internutredningen för att se hur mycket som låg bakom de här ryktena och sedan gjorde vi en sammanfattande bedömning av vår egen utredning och vad de här påståendena sammantaget kunde betyda. Och vi kom då fram till den slutpunkten att vi kunde inte på de här grunderna gå ut och polisanmäla vår personal. Men är det inte polisens sak att avgöra om man är skyldig eller inte skyldig? Det är polisens sak om det är så att någon har använt saken till polisen. Men vi var ju först tvungna att bilda oss en egen uppfattning. Är du säker på att din personal är oskyldig? Ja, den här utredningen som vi har gjort visar inte på någonting som tyder på att de skulle vara skyldiga. Vad gör ni nu? Ja, nu med tanke på att det har fått den här uppmärksamheten i massmedia så tänker vi naturligtvis om polisen och åklagaren i Kristianstad vill ta del av vår utredning så ska de naturligtvis få göra det. Och så får de bilda sig sin uppfattning om det hela. Polisen i Kristianstad har idag lämnat in en anmälan mot byggmästaren för grovt bedrägeri och osant intygande. Byggmästaren sitter häktad i Kristianstad sedan en tid anklagad för att ha saltat räkningarna på utförda byggjobb till försvaret. Stoppa uppsägningsförbudet inom sjukvården i Skåne. Kravet det kommer från ett oväntat håll, nämligen sjuksköterskefacket SHSTF. Jag säger konkret att vi och våra medlemmar vill jobba i en verksamhet som är effektiv och som bedriver en verksamhet av hög kvalitet. Och då menar vi att då är det inte förenligt med att alltså ha ett förbud mot uppsägningar. Ett överraskande besked från det fack som företräder ungefär en tredjedel av vårdpersonalen inom Skånes landsting. Ett besked som också går i linje med Moderaterna. Beslutet om att man skulle ha någon anställningstrygghet för personalen, det rimmar inte med det andra beslutet att man ska spara 1,2 miljarder. På kort sikt så behöver man ju göra den här analysen. Vad är det? På vilket håll ska vi gå? Vad är det för verksamhet vi ska bedriva? Hur ser det ut om 5-10 år? Och alltså helt enkelt slussa in då personalen i de riktningarna. Och det kan betyda att några av era medlemmar förlorar jobben? Några av era medlemmar kan förlora jobben på vägen. Och det här säger vårdfacket trots att de ser det som en av sina huvuduppgifter att värna om sina medlemmars jobb. Tycker politikerna gör fel därför att de inte tar tillräckligt långsiktigt ansvar för verksamheten. Man kan inte annat än att säga att det här delvis känns som att det handlar om att nu är det val nästa år. Men Socialdemokraterna säger skarpt emot tesen om röstfiske. Beslutet att vårdpersonal inte får sägas upp har fattats för de anställdas bästa. Om man inte först ser till att söka alla andra vägar för att lösa de här problemen på ett smidigt och bra sätt så drabbas oerhört mycket personal som vi kanske genom det här beslutet kan få ett lyckligare slut på när det gäller deras fortsatta arbete eller deras fortsatta existens i arbetslivet. Facket tror dock inte att det går att spara inom vården utan att de anställda drabbas. Vi har den största respekt och förståelse för enskilda våra medlemmar som självklart inte kan se det som positivt att deras egen verksamhet ska förändras eller läggas ner. Men alltså vårt ansvar är att se till helheten. Och i diskussionen våra medlemmar som är i den situationen så förstår alla det.
Malmöpolisen har ikväll inga spår efter den person som i morse sköt en man i benet på bostadsområdet Möllevången i Malmö. Den skottskadade mannen har själv sagt att skotten avlossades från en förbipasserande bil, men polisen tror inte på mannen som har ett kriminellt förflutet. Polisen utesluter inte att mannen själv skjutit sig i benet. En man i 30-årsåldern som har anknytning till Hells Angels befann sig i mannens sällskap när denne fördes till sjukhus i ambulans. Åklagare i Helsingborg är underbemannade och har för mycket att göra. Överåklagare Sven-Erik Alhem vill nu att två nya åklagartjänster ska tillsättas i Helsingborg efter att det visat sig att 9 av 10 åklagare upplever sin arbetssituation som för stressig. Dessutom är övertiden för hög, menar Alhem, som säger att läget i längden inte är hållbart. Två bröder i 70-årsåldern utsattes i helgen för ett grovt rån i sitt ensligt belägna hem i Kylinge utanför Sölvesborg. Bröderna misshandlades och bands av två främmande män mitt i natten. Det har gått 2 dygn sedan överfallet ägde rum. Bröderna Tord och Rune Mattissons tillvaro förändrades på några minuter och blir troligen aldrig densamma igen. Ett öppet fönster räckte för att rånarna skulle ta sig in i sovrummet där bröderna misshandlades grovt. Ja, men jag sparkade det och hoppade med foten upp och ner och slog mig i huvudet. Så det blödde och blev en rand, så han blev nedblodad med hans avanta och salen. Men nej, jag ligger klar i huvudet. Så när det inte det gick så tog han till en snara. Det var ju sånt där till binda med... som blir band hos maskin. Vad tänker man? Hur reagerar man i en sån situation? Ja, jag kände ju när jag inte kunde andas mer så det var slut, tänkte jag. Så var det då. Rune, 71 år. Tord, 73. Efter misshandeln bands de båda bröderna och inte förrän en halvtimme efter det att rånarna flytt från platsen kunde de ta sig loss. Ett par tusen kronor försvann liksom ett kassaskåp, men ärren finns kvar. Ja, det är som en dröm bara. En mardröm? Ja, man kan säga det. Det annars känns det inte. Men jag tror knappt att det har hänt. Men det har det. Polisen har inga spår efter rånarna. Det finns heller inget signalement eftersom de använde ansiktsmasker och bara sa ett fåtal ord. Det berörde mig mycket, mycket djupt. Det här är rent vansinnigt, tycker jag, att man kan ge sig på helt oprovocerat på 2 gamla människor och misshandla dem på det här viset. Det är tufft. Hur högt prioriterar ni den här typen av brott? Ja, så högt vi någonsin kan. Med de resurser vi har, de har satts in. Idag genomfördes den andra stora räddningsövningen på Öresundsbrobygget. Denna gång fingerades en olycka på östra brofundamentet där en man låg fastklämd och medvetslös. Räddningsinsatsen gick bra och arrangörerna gav den gott betyg. Målet med övningarna är att trimma samarbetet och på så sätt undvika Stora Bält-projektets facit på nära 10-tal dödsfall under byggtiden. Trots en svidande ekonomisk förlust på 3,8 miljoner kronor ser framtiden för ishockeylaget Rögle nu positivt ut. Vid gårdagens årsmöte presenterades den nya styrelsen som i år får 11 nya ledamöter utav 13. Laget har nu också knutit en av byggföretaget Peabs grundare Erik Pålsson till sig och mycket talar för att han är aktuell för ordförandeposten när det avgörs i augusti. Vet du vilket lag som är bäst i fotboll i Skåne? I kväll väntar ett prestigefullt allsvenskt derby mellan rivalerna HIF och MFF på Olympia. Förra året gick MFF segrande ur striden här i Helsingborg. I år, 2 lag som båda har svårt att göra mål, blir ändring på det ikväll. Titta på Sydnytt klockan 22 så får du veta mer. Vad gäller bäst i Skåne ska vi väl tillägga att TFF Trelleborg spelar mycket bra på sista tiden. Värmemässigt blir kvällen dyster med ihållande molnighet och måttliga vindar. Imorgon trycker ett regnområde på från norr, annars mest uppehåll och molnigt. 16-17 grader är vad vi har att vänta. På onsdag då blir det något bättre solchanser, även om risken för regn faktiskt kvarstår även då i de norra delarna av Skåne och Blekinge, runt 17 plus grader. Inledningen av veckan är väl som den är. Vi får hoppas på bättring mot slutet och mot midsommar. Nu önskar vi god afton. Titta gärna på rapporten närmaste. Vi är tillbaka 22.